Okay, we go live, please. Roll camera. Speed. Ingo flög från Francisco upp till Seattle längs med hela kusten. Det var jättehäftigt. Man kan se precis allting. Tänkte jag att jag skulle bli pilot. Fast jag hade nog inte klarat mig. Klarat inträdesproven där. Min inriktning är då hjärnan och nervsystemet i forskningen och i medicinen. Så jag träffar mycket patienter och sen har jag en forskargrupp också som jag jobbar mycket med. Det är rätt mycket runt om i Europa och sen är det i USA. Det bästa med att resa det är när man är på väg till ett ställe som man inte har varit på förut, tycker jag. Så att man får den där lilla spänningen. Jag brukar vilja ha fönsterplats. Därför att när det är fint väder, då kan man ju se liksom hela världen. Och så försöker jag alltid gissa var jag är. Men ofta kan man ju se var man är. En annan sak som är bra med att flyga, det är att man inte är nåbar. Just den tiden så får man inga sms. Och det är därför det är så bra med böcker då. För att man är verkligen i sin lilla kupa. Det är alltid spännande med platser som man inte har sett. Ju längre bort desto mer spännande förstås. SAS är en riksangelägenhet. Riktigt för Norden, SAS.